Vilken av de här ishockeymålvakterna då har lyckats bäst? Och Mattias, han räddade 29 av 32 skott och Kalle räddade 17 av 19 skott. Så då tittar vi på räddningsprocent här då. Procent. Och då räknar jag då andel. Är det samma som delen? Dividerat med det hela. Och så tittar vi på Mattias. Så den här räddningsprocenten då får vi genom att räkna ut då hur många skott räddade han? 29 stycken. Hur många skott slogs mot honom? 32. 29 delat med 32. Det är ungefär då, eller vi kan skriva exakt, det är inte så många decimaler. 90625. Och så tittar vi Kalle då. Andel räddade. Så. Och så tar vi 17 delat med 19. 17 delat med 19. Så 17 dividerat med 19. Vad är det för någonting? Och här får vi göra ungefär lika med 0,8947. Så det här blir ju då ungefär 90,6% i räddningsfrekvens då, eller i räddningsprocent. Och det här då 0,8947. Det här är då ungefär 0,8 eller 0,895, alltså 89,5%. Så vem räddade mest, vem hade då lyckats bäst? Så svar det Mattias. Så där.